15 sekunder. Då är hästarna på plats bakom startbilen. Vi har 7 hästar till startstuken, är nummer 5. Granströms Krusidull. Dags för start i Mini Åbergs. Och Mini Åbergs avgörs över 1140 meter och startas med linjestart. De har knappt 100 meter kvar till start. Där är de iväg, snabb ut en nu galopperande nummer 2 MROs Fantasia, vilket gör att ett Gransjöns Kinder håller täten med 6 Pomona på utsidan. Kort galopp även för 7 Vanilj Mo. Men det är nummer 6 Pomona, en finländsk gäst som verkar segersugen, värre av programraden att döma, som har tagit täten här för Mats Havulehto. Leder här i den första svängen följd av nummer 1 Gransjöns Kinder. De har cirka 800 meter kvar till mål. Som tredje har vi nummer 3 Emmeros Imponera. Fram där bakom kommer snabbt nummer 2 Emmeros Fantasia. Längre ner finns nummer 4 Tittimo. Vi har även 8 Eagle Eye Cherry. Kommer upp för 500 meters passering, kilometertiden cirka 2.08 för den ledande nummer 6 Pomona, som leder med nummer 1 Gransjöns Kinder på utsidan. Den sistnämnde Gransjöns Kinder går upp på utsidan om ledaren här när de ska in i slutsvängen och har knappt 500 meter kvar till mål. Nummer 6 Pomona i ledningen. Ett Gransjöns Kinder utmanar utvändigt. Det är lucka ner till övriga ekipage. Där vi har nummer 3 Emmeros Imponera. Men denna har en bra bit fram till tätduon som kommer här ur slutsvängen i Mini Åberg sida vid sida. Det gör nummer 6 Pomona på innerspår med Mats Havulehto i sulken. På utsidan attackerar ett Gransjöns Kinder med Oliver Jules Sperling. De är sida vid sida här vid upploppets början. 6 Pomona på innerspår, ett Gransjöns Kinder på utsidan. De är här mitt på upploppet, har 100 meter kvar. Då galopperar nummer 6 Pomona, finner dock benen igen. Striden kvarstår. Bakifrån kommer även snabbt nummer 2 Emmeros Fantasia. Men det är nummer 1 Gransjöns Kinder som kopplar lite grepp. Invändigt nummer 1 Gransjöns Kinder som dock galopperar. Och den som vinner Mini Åbergs leder också senare ikväll defileringen till Malmö stads pris, som är V75:s sjunde avdelning, ett mycket högklassigt långlopp. Så är det. Mini Åbergs tidigare vinnare. Ni har dem på sidan 65 i travprogrammet. Kan jag också då konstatera att Emmeros Fantasia tillsammans med Hanna Odder vann i fjol. Och inte långt bort att det blev ytterligare en seger. Men Amanda Hoveklint ville annorlunda. Höll sin Emmeros Imponera i rätt gångart. Vi kan väl gå upp här. Amanda, så länge. Ska vi se om vi får med oss vår fotograf också. Så vänder vi mot publiken och så börjar vi med ett sedvanligt grattis. Tack. Jag sa det, eller Johan sa det precis. Vi har sett ganska många travlopp i vårt liv, men jag tror inte att vi har varit med om det här tidigare, att de 3 första har galopperat. Har du det? Nej, verkligen inte. Hade du koll på att de galopperade framför dig? Hade du uppfattat det? Jag hade koll på att en utav hästarna galopperade, men inte de andra två. Så när började du tro att du kanske skulle vinna ändå då? Var det någon som berättade för dig efteråt, eller? Det var när mamma började jubla. Vart var hon då någonstans och tog emot dig? Då var hon i kurvan där vid ingången. Så ni stannade kvar på banan? Ja. Vad säger du om hästen som du har framför dig idag? Hon kändes jättefin och var lite galoppig, men det gick hela vägen.
Hur nära är galoppen på de här ponnyerna? Ja, det är väl rätt så nära, i alla fall när det går så här fort. Vad måste man göra då i sulken för att parera? Nej, så där. De är inte med oss. Nu får vi prova igen. Vad måste man göra? Lära känna den här hästen väl. Pappa, vad tänker du om framtiden? Jo, jag hoppas det ska gå framåt och vi har några storlopp till framför oss. Ska du börja köra stor häst senare i livet eller? Det får vi se. Du är inte helt säker på det? Nej. Det kanske är nog med en hel del. Jag tror att det... Nu var... Ja, det var någon som kom fram här. Jag tror vi provar en gång till bara. Vem var det som kom fram här? Det var farmor. Och sa? Att den här hästen var en derbyt med hennes andra barnbarn här för några år sedan. Vilken story. Ja. Vad kan du sätta för ord på den här hästen? Vad betyder den? Hon är helt fantastisk. Alltså, nej, jag kan faktiskt inte sätta ord på henne. Hon är helt underbar. Ta hand om henne och stort, stort grattis. Tack så mycket. Ge henne en varm applåd. Hon har vunnit Mini Åbergs, Amanda Hove Klint, ni som är här på plats. Hon höll sin häst i rätt gångart och så blev det en mycket, mycket fin seger. Ska vi fixa till mickarna här också, tror jag, om en liten stund? Ja, det låter som ett bra alternativ att göra. Då ska hon ju också få leda defileringen till Lilla Åbergs, så småningom, eller till Mini, till Malmö stadspris. Den som vinner Lilla Åbergs, det nästa ponnylopp som kommer att köras, får leda defileringen till huvudloppet.